Hej och välkommen! Idag ska vi prata lite om båtvård, hur man tar hand om sin båt. Jag heter Rickard Wernqvist och är teknisk expert på Stabil Norden som bland annat saluför märket 303. 303 är en amerikansk produkt tillverkas i Chicago där de huvudsakligen sysslar med är att de gör originalkemikalier åt andra tillverkare som till exempel då BMWs flaska här och de gör till massa olika OEM-tillverkare. Alla de här produkterna är framforskade efter önskemål från ledande tillverkare. Så Aerospace Protectant här till exempel, har man en Brigg gummibåt eller Zodiac eller Chriscraft eller Mastercraft eller någon sån båt, då står det i manualen att den här produkten du ska använda för att ta hand om din vinyl eller din gummilist på motorn eller vad det kan vara. Har du ett kapell på båten från någon av de ledande tillverkarna av kapellväv i världen, till exempel Sunbrella, Glenraven eller Firesist, så står det i deras manualer att det här är det enda impregneringsmedlet du ska ha på ditt kapell. Likadant om du ska göra rent kapell eller dyner eller vinyl, andra känsliga ytor, teak, så är det den här produkten som rekommenderas av många ledande tillverkare. Och vi har ju massor produkter då, mögelmedel för genomskinliga rutor om du till exempel har rutor på ditt kapell, gällkortförsegling, sån här keramisk försegling av gällkort, världsledande produkt. Så vi har en hel array med produkter. Vilken av dem som just du behöver beror på vilken båt du har. Så välkommen in och kolla in på fler videos om våra produkter så kan du lära dig mer. Tack så mycket!